Hur skulle Minecraft se ut ifall det fanns enorma blåvalar i haven? Det ska vi ta reda på i dagens video, och kollar du hela vägen till slutet så kommer du även få se vad som händer när en blåval käkar upp mig. All right! Vi spottar mitt i village. Alltså det här är perfekta spålet för dagens video. Idag ska jag alltså ut på valskådning och hitta en riktig blåval i Minecraft med det här datapacket. Och det som är speciellt är att man alltså kan bli uppäten av valarna. Och jag tänker att vi ska bli uppäten och sen bosätta oss in i malens vage. Nej. Valens mage. Herregud, vad konstigt det blir. Och man får också speciell loot i magen liksom. Så vi ska se liksom vad vi kan få. Om vi får upp i saker eller något. Men först, herr villager och lilla villager, så måste jag ta och uppgradera mig. Ja, jag vet, ni är inte alls intresserade. Jag förstår. Låt mig loota lite här omkring. Och tycker du om det jag gör här på kanalen och har ännu inte gjort det, glöm inte att lämna en like på dagens video och prenumerera på min kanal samt på ringklockan. Byn hade tyvärr inte så jättemycket bra loot, men matsituationen, den är fixad tack vare all vete. Jag fick även med mig en säng och lite andra små saker. Jag funderar ifall vi ska ta och besegra, ja, du ser läskig ut, ta den lilla iron golem här. Oh, för jag behöver faktiskt lite järn, för det är så här, i valens mage så kommer det bli riktigt, riktigt mörkt. Men ifall man tar lite mjölk med sig, då kan man kanske stå emot effekten, hoppas jag. Så vi ska i alla fall försöka prova, så då behöver jag 3 järn minst. Plus att jag gärna vill ha en sköld och liknande. Sådär, jag ska se. 4 järn! Då kan vi göra exakt det jag pratade om liksom. Så en hink plus en sköld. Men vi ska också dra till en grotta lite snabbt och hämta lite mer järn. Och sen är det dags att försöka leta efter valen. Och det kommer att bli den svåraste delen att hitta valen. Men först så ska jag ta lite mjölk här. Oh, vänta. Här har vi en grotta. Och ja, facklor. Facklor kommer bli riktigt viktigt. Och sen behöver vi också trä. Vi kommer behöva virke för att kunna bygga inuti valen. För vi ska ju bosätta oss där. Det är det som är lite tanken, att vi kommer bo inuti en blå val. Jag undrar om vi kan bygga en farm där inne också. För jag menar, jag kommer få slut på mat annars, så det är inte jättebra kanske. Jag tog i alla fall och bröt ut all kol. Sedan gick jag och hittade lite järn. Så, nu är vi därför lite redo att sticka ut och leta efter en val. Och så högg jag ner en hel del massa träd. Björk är ju inte mitt favoritträslag, men man får ta det man har liksom. Och här fanns det liksom en björkskog, så jag passade på. Jag kom på en sak till vi måste göra innan vi drar, och det är att skaffa massa jord och sen frön, för att vi kommer inte kunna gå ut igen efter att vi liksom kommit in i valen. Eller alltså, det finns ett sätt att ta sig ut, men jag ska förklara det när vi kommer till den delen. Men jag tror i alla fall att det kan vara bra att ha allt det här redo liksom, för att jag vet inte om vi kommer komma ut senare liksom. Så vi kanske fastnar i valen, för jag vet, och då måste vi liksom ha en matkälla och liknande. Så jag ska bara ta lite jord snabbt. Perfekt, och sen gör vi också hinkar. Det kan vara så att det finns vatten i valen, men jag är inte helt säker, så vi tar med oss lite extra vatten här så vi kan göra en infinite water source i värsta fall liksom. Plus att det här är bra för att skaffa fröna, för vi kan ju nu göra sådär. Perfekt. Oh, pumpor! Ja. Hörrni, det finns en sak som kommer fattas i det här huset, och det är ju dekorationerna. Vi kan behöva lite mattor också. Här. Vi tar och klipper fåret, hej! Och då menar jag alltså klippa med saxen. Och sen klipper vi också pumporna här, för jag tänker att vi ska Halloween-dekorera i det här huset som vi snart kommer få. Gud vad söt! Hej lilla David! Okej, hörni, jag hittar precis en svamp här. Och det här är perfekt, för att vi måste alltså ta oss till havet såklart, för att kunna hitta den här valen. Och valarna, de funkar lite som delfiner, så de spånar på samma platser. Alltså i alla hav förutom de kalla haven. Men chansen för att en val spånar är lägre, så vi måste ha riktig tur och hitta ett hav nu, för att alltså hitta en val. Och jag hoppas att det här träsket då leder till havet, för det känns att det borde göra det åt det där hållet. Det ser typ ut som det. Nej, det här tog stopp här. Men vi fortsätter framåt. Det här ser lovande ut. Och den är ju varm, och vi behöver i alla fall inte frusna biomer. Så om vi har tur nu så ligger det alltså ett hav här bakom kullen. Och då har vi chansen att hitta valen. Vi har havet! Vi har också en by och ett tempel. Men ja, jag är här för att se ifall valen är här. Så vi börjar med att kolla i havet. Vänta, delfiner? Delfiner, det är ett bra tecken, så vi vet att valarna kan spåna här. Då behöver vi bara turen att hitta en val. Och det borde inte vara svårt att se, för jag menar, det är en val. Så den kommer ju vara enorm ifall den nu är här. Och det verkar inte så att det är en val här. Men eftersom att vi har havet så kan vi i alla fall åka vidare och kika i området. Liksom längs kusten funkar väl bäst nästan. Har ni sett till ifall ni ser någon val? Jag försöker hålla ögonen öppna överallt. Det borde vara synligt. Där har vi en till delfin.
Kom igen. Kom igen, valen. Vart är du? Oh, wow, det är en båt också. Vi hittar alla så här små platser liksom, men inte valen. Oh, där har vi en! Oh my god! Alltså, hörni, kolla in det här! Vi har en alldeles egen blå val. Alltså, den är så cool. Kolla vad stor den är! Hej, blå valen! Nu är det så här, ifall vi tar och hoppar ner i vattnet här, då kommer den säkert vara lite glupsk. Så vi får vara lite försiktiga. Ja, du ser, den kommer direkt mot mig. Så det här är alltså hur det skulle se ut ifall det fanns blå valar i Minecraft. Alltså, om vi jämför mig med den här valen, ser du hur stor den är? Alltså, den är enorm! Och nu, tror att vi kommer bli på den där svenskt här. Valen, var så snäll. Och tjacka upp mig, antar jag. Vi måste in i valens mage. No! No! Okej. Som ni ser så är det väldigt mörkt här inne. Det finns silverfiskar. Ja, herregud. Och så drowns. För det är inte bara jag som blivit uppäten här tydligen, utan det är också alla de här förlurarna. Herregud, vad mycket silverfiskar det är. Jo. Nej. Fy, vänta, vi lyser upp här lite. Nej, jag kan inte lysa upp. Okej, bort med dig. Så ser ni säkert också att det ligger en pöl med vatten och det är fullt med loot här omkring. Så vi ska ta och lägga av saken i kistan strax, så ska vi ta och kika in vad vi har fått för loot. Men först måste jag bara se till så att det är säkert här inne. Okej, bra. Vi tar och slänger av oss allt sånt här snabbis. Och så ser jag här, yes, vi fick alltså en crossbow med quick charge, piercing och unbreaking. Läder fanns här. Herregud. Och sen här borta fanns det blaze rods och ender pearls och wow. Okej, det var så mycket OP-grejer här. Och ifall man går vidare bak i valen ser det här att det blir mörkt. Det här kan man då ta sig ut. Och jag vet inte ifall det sparas det som vi har lagt in här. Så jag tycker väl att vi tar med oss det viktigaste i alla fall. Vilket är lite såna här små grejer kanske så. Vi tar och provar en gång. Så ifall man nu går ut här, då kan man alltså, japp, ta sig ut igen. Men jag vill att du checkar upp mig igen, valen. Tack så mycket. Då får vi mer loot. Och vi ska se, sparades sakerna. Nej, okej, kistan och det resetar. Det är därför jag tror att vi kommer fastna här inne när vi bosätter oss. Men det är lugnt. Vi kan leva resten av livet i valens mage, antar jag. Det spelar ingen roll egentligen. Så ifall du tar vår mjölk och så tar vi och dricker den, då hoppas jag att den kan ta bort effekten. Exakt! Kolla, då ser vi liksom mycket mer. Wow, vi fick diamantrustning här inne också. Nice! Här har vi alltså mitt hem. Det är väldigt blött och äckligt, men alltså, det är här jag hör hemma. Så då ska vi bara ta och vi kan slänga oss lite sådana här saker snabbt. Och så ska vi se den där looten. Vi fick typ en trident här. Åh, det här är perfekt för diamantrustning. Jag bor i en valmage med en trident. Då ska vi ta och göra lite hemtrevligt här inne, tänker jag. Så jag tänker att vi först lyser upp lite grann här. Och jag vet inte, det är lite hemskt kanske, men vi måste nog gräva ut lite här så få lite plattare mark bara. Jag är inte direkt en tandläkare, men det kanske inte är jättebra att plocka bort tänder så här. Men så, nu har vi lite plats här för huset. Jag kör igång med renoveringen och så får vi se hur det blir här inne i mitt nya valhem. Som sagt hade jag inte liksom birdshort mitt första val av material kanske, men det här blir ändå ganska mysigt på något vis. Ja, men se där. Och så tar vi liksom det här crimson-trät som tak då, för det fanns så mycket crimson-logs här inne. Sen tänker jag med att man gör om marken till lite mer jordigt material, och då blir det liksom direkt mer hemtrevligt här. Plus att vi nu ska ha vår plantage här, så då behövs ju ändå jorden. Sedan tänker jag med liksom klassiska Pinocchio, att man liksom tänder upp en lägereld inuti valen, så kommer den liksom börja hosta typ. Och så sist men inte minst så ska vi också ha våra Halloween-dekorationer här inne, så jag tänker att vi har, ja, men sådär små jack-o'-lanterns i alla hörn och kanter här, så blir det jättetrevligt. Och här är utgången också. Boom. Bam. Så vet man vart man kommer ut sen. Så har vi gjort väldigt, väldigt hemtrevligt faktiskt i en valmage. Varför är det så svårt att säga det där? Har ni tyckt om dagens video, glöm då inte att lämna en like till den för. Och har ni ännu inte gjort det, prenumerera på min kanal, slå på din klockan, så hörs vi imorgon i nästa video. Hejdå!